Och förlåt att det inte kommit ut så många videos. Det är på grund av att det tar rätt så lång tid att redigera och allt sånt. Och det är riktigt nice att just nu det är 14 visningar på första videon. Och ja. Glömde vad jag skulle säga. Ja, och ifall ni prenumererar så blir vi jätteglada. Och en prenumerant är jättemycket för oss. Och ja, tack så mycket. Hej då.